Okej, så nu är vi i bilen och vi är på väg till Kumlabadet. Så, ja, jag kanske... Vi kanske ses lite på vägen till Kumla. Okej, men nu om jag visar det här. Får jag den? Okej. Nu tror jag att, gud, vad, den är så sprucken. Hur får man den större då? Den ja, i alla fall. Nu är vi på väg till Djupadalsbadet. Som ligger i Kumla. Ja, Kumlabadet. Och det ska bli väldigt trevligt för den här mannen. Nej, men och jobb för mig också, för det är så himla varmt ute. Men kommentera gärna om det är så här varmt eller kallt hos er. Hos oss, här där vi bor, kan jag säga, staden. Örebro. Är det så här skit? Alltså, det är så varmt. Det är 26 grader eller något. Ja, det är 24 grader nu och det brukar vara typ upp till 26. Och i bilen är det typ 30 grader. Ja. Så ja, men nu är i alla fall klockan, jag vet inte om man ser, 16, men... 16.25. Ja, 16:30. Så det är ganska mycket ändå, men ja. Vi ses! Hej, välkomna till en helt ny video på min kanal. Idag tänkte jag, eller inte tänkte, utan vi ska... Men vi tänkte, vi ska bada på Kumlabadet, som det heter. Så jag... Är du taggad? Jag är jättetaggad. För vi ska möta några andra som... Min mamma känner dig. Och min syster här. Spelar du alltså in? Ja, hej alla andra mig. Jo, jag är skittaggad. Jag är jättetaggad. Jag ska... Så här många nästryckor behöver jag ha bara för att jag är sjuk i huvudet. Nej, men jag är... Men... Ja, nu ska vi bara vänta på vår mamma komma in. Vadå? Jag vet inte. Men ja, vi ses när vi är vid bilen. Så ja, nu är vi... Ja, där. Vänta. Där. Där ser vi. Ja, nu ser vi. Ja, det står... Nu är vi här. Nu är vi här vid Kumlabadet. I will find. Så, ja, I will find. Nu ska vi bara parkera och sen är vi framme vid... Nu ska vi leta efter Erikas två brassestolar. Okej. Okay. Vadå, är inte hon här? Nej, hon åkte och hämtade Jossan. Okay. För att Jossan har gått på Så här ser det ut. Nu ser jag inte så bra. För nu jag har ju en spricka som jag kanske har sagt i några videos. Men jag ser det ut. Kumlabadet ganska stort. Vi ska bada ute. Det finns en inneplats och en uteplats. Och vi ska bada på inneplatsen. Så ja. Det är så fint. Det ser ut där borta. Är några ruschkanor. Så ni kanske ser där. Ja, så. En gris. Så tar vi en nu. Så, ja. Men vi ska filma lite. Men jag vill ses när vi är framme vid... Alltså framme, precis framme, fram. Ja. Eller vi kan nog se. Det går lika bra. Det är jättemånga här för det är sommarlov och det är väldigt många här. Och det är varmt. Ja, och det är varmt. Så det här är en väldigt bra dag att bada på just Kumlabadet.
Då ska vi för den heliga trappan. Det kommer se ut så här. Men vi ses när vi är där. Okej, så här är det. Tyvärr. Förlåt, men tyvärr blev det så här att de skulle filma mig när jag gjorde en, när jag hoppade lite från trampolinen och när jag åkte en hinderbana. Men tyvärr failade det, så den laddade ur och då sparades inte klippet, så ja, det klippet försvann, så jag blir väldigt ledsen nu. Men imorgon tänker jag vlogga om vi ska med några mammas kompisar. Och om det blir fint väder ska vi bada då på Kumlabadet som vi gjorde igår. Alltså igår. Ja, imorgon skulle vi göra det. Om det blir fint väder ska vi, ja, som sagt, hänga med några av min mammas kompis. Och hon har en son som heter Gabriel. Som jag kanske kan filma med. För han är 10 år som jag. Så... ja, han kanske kan få vara med på bloggen då. Vloggen. Men ja, det var ju lite tråkig vlogg kanske. Men förlåt för det här avbrytet. Men jag hoppas ändå att ni kan gilla videon lite. Att jag vloggar min första vlogg, tror jag. Så jag lämnar gärna like, prenumerera och kommentera. Så ses vi i nästa video. Hej då!